Välkomna tillbaks till vår filmserie om tröskor. I vårt förra avsnitt så slog vi ett slag för den viktiga vinterservicen. Som är lätt hänt att man glömmer bort eller att man inte gör den på grund av tidsbrist eller av andra skäl. Men kom ihåg, den är viktig. Det finns flertal exempel på när lantbrukare inte har kunnat få igång sin tröska när det är dags för skörd på grund av att gnagare har tuggat på kabelhärvor. Såklart så har ju en modern tröska el och elektronik och kablar gott om sådant. Och även om en välutbildad John Deere-tekniker kan felsöka och åtgärda problem relativt snabbt så innebär det ju i många fall en kostnad som känns onödig när vi hade kunnat undvika den om vi hade varit bättre på att rengöra vår tröska. En väl rengjord tröska attackeras mer sällan utav gnagare. Och din välutbildade John Deere servicetekniker vet precis vilka luckor som ska hållas öppna under vintern för att tröskan inte ska bli den här trevliga bostaden för gnagare och andra skadedjur. Är du säker övrigt på vad du bör göra under vintern så kontakta din återförsäljare. De finns till hands och hjälper till, svarar på frågor och guidar dig igenom detta så du kan känna dig trygg med din maskin. Vi lever i en tid där priserna på spannmål och insatsvaror svänger väldigt kraftigt så att det gäller att som lantbrukare vara på tårna och ta rätta besluten. Det gäller även att ha koll på sina maskinkostnader och i dem så är ju tröskan en ganska stor och en väldigt viktig del. Det är nu ett antal månader sedan vi drev igång den här filmserien om John Deeres tröskor. Jag hoppas att ni som följt oss tycker det har varit intressant och lärorikt. Vi lägger snart det här året bakom oss och hoppas att ni liksom vi är taggade på 2022. Vi kommer då att fortsätta den här serien och ha ett fokus på eftermarknadslösningar och prata uppkopplat lantbruk och vilken roll som återförsäljarens experter på den biten kan spela för att effektivisera ert dagliga arbete på gården. Vi kommer här att introducera lite nya ansikten i filmserien och det hoppas jag att ni följer oss även då. Vi vill med detta passa på att önska god jul och gott nytt år till er allihopa. Glöm inte, det är vi som är tröskteamet i Sverige.